Nu ska vi gå igenom bilens varningslampor och kontrolllampor. Lamporna sitter på instrumentpanelen och har som syfte att ge dig information om bilen eller varna om något är fel. Lyser bromsvarningslampan kan det bero på att parkeringsbromsen är åtdragen, eller att bromsvätskenivån är för låg. Lyser varningslampan på grund av bromsvätskenivån får du inte köra vidare. Du måste stanna och bilen måste bärgas. Tänk på att bromsvätskan kan behöva bytas ut med jämna års mellanrum eftersom den drar åt sig vatten. Börjar oljelampan lysa under körning ska du stanna och stänga av motorn omedelbart, annars riskerar motorn att skära ihop och ta skada. Det kan räcka med att fylla på motorolja. Om det inte hjälper måste en verkstad åtgärda felet. Om denna varningslampa börjar lysa innebär det att batteriet inte laddas tillräckligt. Det kan bero på att generatorremmen har gått av eller är dåligt spänd. Det kan också vara något fel på bilens generator för att åtgärda felet kan du utan risk köra till närmaste verkstad. Motorns temperatur visas av en mätare på instrumentpanelen. Skulle mätaren visa för hög temperatur, eller om varningslampan börjar lysa, ska du stanna bilen och stänga av motorn. Kör du med en överhettad motor kan den ta allvarlig skada. Om du inte kan åtgärda felet på plats, låt motorn svalna och kör sedan till närmaste verkstad. Skulle det vara något fel på ABS-systemet lyser denna lampa. Fungerar inte ABS-bromsarna finns då risk att bromsarna låser sig vid kraftig inbromsning. ESP är ett antisladdsystem, som står för Electronic Stability Program. Blinkar lampan arbetar antisladdsystemet. Lyser lampan är det något fel i systemet, eller så är systemet urkopplat. Är den här lampan tänd är det något fel på krockkuddsystemet. Avgasvarningslampan lyser vid störningar i avgassystemet. Den här varningslampan tänds när det finns lite bränsle kvar i tanken. Vanligtvis finns det 6–10 liter kvar när lampan tänds. Om spolarvätskenivån är för låg börjar den här lampan lysa. Du åtgärdar det enkelt genom att fylla på spolavätska. När dimbakljusen är tända visas det med den här lampan. Lampan hjälper dig att komma ihåg att dimbakljusen är på, så att du inte av misstag bländar förare bakom dig. Även helljuset har ett starkt bländande ljus och därför informeras du att helljuset är på med den här lampan. Ladda ner trafik och appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan. Klicka på länken i beskrivningen.